Välkomna till Stadsbiblioteket i Uppsala. Nu är det Naturskyddsföreningen i Uppsala län som har ett seminarium. Det andra seminariet av våra tre EU-seminarier ikväll. Och vi samarbetar med Uppsala stadsbibliotek och med Studiefrämjandet, vår alldeles eminenta studieförbund som dessutom sänder den här ja, seminariet direkt. och Man kan också titta på det i efterhand om man vill gå hem och se det i repris. Det finns, det ligger ute på Youtube-kanal Ni är alla hjärtligt välkomna här hit ikväll, ni som är här live. Men vi har också ganska många gäster med oss på länk tror jag. Vet vi hur många det är? Det är 14 just nu. Förra veckan så var det 70 som var med direkt och det är många, många fler som har sett det i efterhand. Men välkomna ni också som är med någon annanstans ifrån. I kväll så ska vi prata om EU och klimatet och skälet till att Naturskyddsföreningen ordnar de här eh, träffarna, de här eh, seminarierna, det är egentligen två saker. Det är EU-val i år, den 9 juni. Val till EU-parlamentet. Och det är väldigt viktigt för oss som är intresserade av miljö, natur och klimat. Det andra skälet till varför vi vill ordna de här seminarierna nu så här långt före det här EU-valet det är att vi och många med oss har märkt att kunskapen om EU och EUs miljöpolitik och klimatpolitik den är inte så stor vare sig i Naturskyddsföreningen eller bland allmänheten. Så vi vill helt enkelt öka kunskapen och vi vill att eh, ni som är här också sprider den här kunskapen vidare när ni, efter det att ni har varit här. Eh, om två veckor har vi det avslutande och sista seminariet. Det handlar om Östersjön, strömmingen och havet. Och då kommer också Naturskyddsföreningens riksordförande Beatrice Rindevall att komma hit. Så passa på och kom då också om två veckor. Nu ikväll så har vi Två eminenta gäster och ni har ju sett på programmet att det var tre men tyvärr har en blivit sjuk. Men vi ska lösa det på ett eh, fiffigt sätt ska ni, ska ni få se. Men vi har Mikael, Mikael Karlsson som är docent på Uppsala universitet och en av eh, våra Uppsalas främsta klimatexperter. Eh, vi har också Rebecka Oliver som jobbar på ett litet eh, konsultföretag åt många företag i näringslivet. Och tanken idag är att prata om klimatpolitiken både i ett brett perspektiv i EU och också hur företagen klarar av och anpassar sig till EUs klimatpolitik. Och sen Den tredje gästen som tyvärr blev sjuk det var eh, Daniel... Eh, nu ska jag säga hans namn rätt. Petri Cortes. Och Daniel jobbar på Wider Upplandsbygd. Och jag ska faktiskt själv dra hans föredrag lite avslutningsvis. Därför jag är också med i styrelsen för Upplandsbygd. Själv. Så att, eh, ni ska få höra Daniel, men med mina ord istället. Ja, välkommen upp, Mikael Karlsson. En stor applåd. <applåder> <Och> vi, <hör> vi ska väl säga om Mikael också att eh, du har ju också tidigare varit ordförande för Naturskyddsföreningen på riksnivå? Fast det var ganska många år sedan nu. Ja, 2002 till 2014 var det. Så att det är ju kul att vara här. Det här är ju världens bästa förening Naturskyddsföreningen. Så tack för inbjudan att komma hit och vara med här. Jag tänkte att jag skulle prata någonting om varför det här är viktigt. Um, varför det är extra viktigt i år med EU och miljöfrågor. Um, sen någonting om vad EU är. Min erfarenhet är att de flesta fortfarande inte vet det efter decennier av medlemskap. Att rådet inte är rådgivande och så vidare. Um, och um, sen säga nånting om viktiga frågor som ligger på bordet eller som förväntas um, dyka upp under året eller de, de kommande åren. Då kan man säga så här, varför är de här frågorna viktiga? Varför är Europaparlamentet viktigt för vår miljö, för miljökvalitetsmålen för Sverige, för miljön här i Uppsala? Jo, merparten av lagstiftningen som handlar om miljön idag har med EU att göra, grundar sig i beslut inom EU. Och många av de besluten är eh, gemensamma mellan rådet, som representerar länderna, och parlamentet, som väljs direkt av medborgarna i EU. Jag ska återkomma till det sen. Så merparten av miljölagstiftningen kommer därifrån. Man kan också säga att eh, eh, EUs miljölagstiftning utgör en, en, en bas som länderna, de 27 medlemsländerna, inte kan gå under. Och det är ju inte så viktigt för länder som har höga ambitioner. Men i länder där till exempel klimatpolitiken mer eller mindre snabbt avvecklas, Sverige är numera ett av de länderna, så är den här bottenplattan oerhört viktig. Och det svenska EU-medlemskapet har ju bidragit till genom åren att också lyfta bottenplattan. När miljöbalken kom i slutet på 90-talet så infördes regler om miljökonsekvensbeskrivningar och miljökvalitetsnormer exempelvis, som Sverige inte hade tidigare. Och Vi har fått regler om luftkvalitet som Sverige tyvärr bryter mot. Det har blivit fält i EU-domstolen två gånger. för dödligt farlig luftkvalitet bottnar också i EU-lagstiftning. Så den här bottenplattan är eh, viktig. Och det är förstås viktigt att den inte sänks ytterligare om vi ska nå de olika miljömålen. Så det är det andra motivet. För att engagera sig i de här frågorna. För att tycka att de är viktiga. Det tredje är att eh, utvecklingen av ny politik inte minst på klimatområdet, faktiskt drivs fram inom EU. Så Det är inte bara bottenplattan neråt, utan det är också drivet framåt. och uppåt. Och de skärpningar som har skett de senaste åren av EUs klimatpolitik får mycket större betydelse för medlemsländerna nu än tidigare. skärpningar. Det blir mer bindande karaktär, det blir mer precision det ställs ökade krav. Sverige har Historiskt, tack vare att Sverige varit ett föregångsland och börjat tidigt och EU har släpat efter, så har Sverige ganska enkelt kunnat klara av kraven eller inriktningen, de mindre bindande kraven eller rekommendationer man ska säga, i EUs politik. Nu blir det mycket svårare. Och när regeringen nu kör med riksdagsstöd, svensk klimatpolitik, i diket så kommer Sverige inte klara EUs klimatkrav om det inte händer någonting väldigt nytt de kommande åren. Men det finns en politikutveckling inom EU på klimatområdet och även när det gäller biologisk mångfald som som det är bra fart i, som det kläs i. Det sista fjärde motivet för att det här är viktiga frågor är att EU spelar en oerhört viktig roll eh, internationellt. I den globala eller internationella klimatpolitiken så är det ganska ofta eh, EU som driver eh, krav på skärpningar eller håller emot när andra länder försöker bromsa. Eh, och den internationella klimatpolitiken utvecklas ju i en väldigt positiv riktning. Ska man säga varken den internationella politiken eller EUs politik, absolut inte den svenska politiken räcker för att nå klimatmålen på någon nivå. Men det går åt rätt håll. Och att kalla det här för blablaha som en del gör är synnerligen okunnigt. Men det är viktigt då att få EU att uh, ta för sig ytterligare. Ett exempel från uh, klimatmötet COP28 som det kallas. Conference of the Parties, den 28 partskonferensen som var i Dubai ehm, före jul var när EU ställde ganska tuffa krav jämfört med andra länder på eh, den internationella handeln med utsläppsrätter under det som heter artikel 6 i Parisavtalet. Där USA till exempel ville ha en mer låt gå politik utan transparens och krav på att den typen av internationell samverkan, det finns olika varianter ska bidra till ytterligare utsläppsminskningar. Med hygglig säkerhet åtminstone. Så EU står för en mer part av miljölagstiftningen. Den är bottenplatta. Det där det finns driv som pressar länderna i rätt riktning inom EU. Och EU är viktigt internationellt. Men vi är absolut inte hemma än. Även om situationen i världen nu, till skillnad från vad många av er hör, är väldigt mycket bättre efter Parisavtalet och vad som hänt då än, än före. Före Parisavtalet så pratade vi kanske om 2-4 3, 4 graders global uppvärmning. Nu pratar vi om 2-3 graders uppvärmning. Och, och Det vi har nu är hopp. Och Det som fanns före Parisavtalet var helvete. Så vad politiken beslutar har väldigt stor eh, betydelse. Hur ser det då ut? Inför valet till Europaparlamentet som Maria pratade om. Ja, om man är intresserad av att klimatmålen ska uppnås så ser det väldigt mörkt ut. Om man tittar på de opinionsundersökningar som görs. Och senast idag så kom en tankesmedja, European Council on Foreign Relations, med en en ny bedömning eh, som Reuters plockade upp, bland annat med rubriken att nu är liksom EUs klimatmål i, i framtiden i, i, i fara. Ungefär så var väl inriktningen. Och det här bygger på att eh, om man jämför hur mandatfördelningen ser ut idag. Det finns 705 platser i Europaparlamentet, 21 svenska platser med 705. Eh, om man tittar på hur det ser ut idag jämfört med eh, vad de här opinionsundersökningarna visar, där man också tittar på de EU-breda opinionsundersökningarna. de nationella opinionsundersökningarna som, som sker. Och så tittar man på hur har de här olika <coughs> europeiska partiernas röstat? För det är så att till exempel de svenska politikerna går in i sina Europagrupper i parlamentet och följer dem <coughs> ganska väl. Så att eh, Centerpartiets och liberalernas finns till exempel det som heter Renew Europe. Så det finns liksom inget Centerparti i parlamentet. Det finns EPP där moderater och kristdemokrater ingår. Det finns ECR där Sverigedemokraterna är med. Det finns en vänster där vänstern ingår. Det finns en gröna där Miljöpartiet ingår. Och så finns Socialdemokraterna där Socialdemokraterna ingår. Och vi äh, ska ta några siffror här. Det ehm, är de som då kallas de europeiska konservativa reformisterna går från 67 platser till 85. Där det är Sverigedemokraterna med. De som kallas äh, äh, IND äh, äh, Identity and Democracy, går från 58 till 98. Äh, där ingår de högerextrema i Tyskland, i Frankrike, i Italien och så vidare. Och, äh, Samtidigt går då Liberalerna i Renew eh, från 101 till 86. De gröna från 71 till 61. Socialdemokraterna från 141 till 131. Eh, det förslag till naturrestaureringsförordning som parlamentet röstade om i i var det juli i fjol. Då var det 12 procent stöd för. Det skulle med nuvarande situation om de röstar på samma sätt. Det är nya personer men om man tittar på partierna skulle det förlora med 72. Och nu står ju ett antal viktiga sådana här frågor för dörren. I klimatpolitiken och biologisk mångfald. Och tittar man på vad extremhögern som nu går starkt framåt hur den har röstat i hela det stora klimatpaket som kallas Fit for 55 som innehåller en, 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 en dussintal eller mer väldigt viktiga rättsakter så skulle det vara väldigt, väldigt svårt att få igenom någonting sånt framöver om de röstar på samma sätt. Man skulle få ungefär någonting mer skruvat åt antiklimat, antibiologisk mångfald, höger i parlamentet än vad man har i Sverige så tycker man de här frågorna är viktiga så det är det viktigt att, att, att höja sin röst. När Centern, de gröna och, och Vänstern går tillbaka. EPP, de Moderaterna och Kristdemokraterna finns, går också något tillbaka, inte mycket. Och jag tror, om man minns rätt nu i den här undersökningen, så går Vänstern något framåt. Men det handlar om några, en handfull röster hit och dit. Jag har inte alla siffror i huvudet. Och det här ändras ju från en månad till en annan. Men det är liksom den, den stora svängen. Och man ska ha klart för sig att långt ut på högerkanten så finns det partier vars ledamöter inte har problem att beskriva sig som fascister. Eller nazister. Där. Där växer det. Ehm. Vad har parlamentet för roll då? Ja. EU bygger väldigt mycket på lagstiftning. EU lagstiftar. Länderna måste följa det som lagstiftas. Det finns en EU-domstol. Som kan dra länderna i örat eller tvinga dem till förändringar och som kan fatta beslut om böter. Om länderna inte följer det här. I EU-maskineriet så finns det en kommission. Europeiska kommissionen. Och den lägger förslag. Man kan avrunda det till att den har monopol på att lägga förslag på nya lagar. Lite som en, som en regering i Sverige då lägger fram propositioner. Och sen finns det Två institutioner, två kroppar som fattar beslut om det här tillsammans. Det är ministerrådet, som kallas för rådet. Det är väl det mest kraftfulla. Man får välja, tvingas välja. Som alltså inte är rådgivande utan som är liksom det starka. Och så finns det parlamentet. Och i de flesta frågor på miljöområdet så handlar det om gemensamt beslutsfattande och kvalificerad majoritet. I EUs historia så var det faktiskt så att rådet fattade beslut och parlamentet var rådgivande. Och parlamentet kunde så småningom tvinga fram en, en andra runda och så. Men idag är det alltså gemensamt beslutsfattande. Eh, och det finns ett 40-tal olika varianter på hur de här frågorna åker som en pingisboll mellan parlamentet och rådet när kommissionen väl har, har gett sitt förslag. Den första och den andra läsning i parlamentet och det kan bli förlikningsprocesser. Och och såna saker. Men parlamentet är då väldigt viktigt och parlamentet har också historiskt hållit eh, miljöflaggan högst av de här kropparna. Eh, det är då på väg att förändras nu. Eh, och kommissionen, nuvarande Kommissionen med Ursula von der Leyen som kommissionsordförande har drivit fram eh, en, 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 en helt ny generation av miljöpolitik på, på en rad områden och sagt att det här är Europas månlandning. USA landade på månen samma år som jag föddes. Men det här är liksom, vad är Europas motsvarighet? Ja, det är European Green Deal. Som, som det då heter, som handlar om, <coughs> om föroreningar, om biologisk mångfald, om jordbruk, om klimat, om cirkulär ekonomi och en lång rad frågor. Om det som populärt kallas klimattull. Att vi ska inte lämna någon bakom som också har ambitioner med de globala målen som FN har lagt fram. Det betyder alltså att under omställningen, den hållbara omställningen så behövs det stödmekanismer. Det är en stor vinst för samhället förstås att ställa om, men det blir fördelningspolitiska effekter och det blir finns behov av, av stöd då och det är en oerhört viktig komponent i det här. Ehm. Så parlamentets roll jämfört då med Kommissionen, rådet och sen finns ju en domstol då, som ser till att lagstiftningen följs. Parlamentets roll är oerhört viktig. Parlamentet kan avgöra om det drar åt det ena eller andra hållet. Ehm, särskilt nu när det finns en, en, en tendens även i rådet som representerar länderna där, där liksom de här frågorna går längre ner och man pratar delvis om det behövs en, en, en slags en paus det har hänt alldeles för mycket nu. Det går fort fram med det här Green Deal. Då kan parlamentet spela en, en, en viktig roll. Hur är då liksom, de stora frågorna Hur ser de ut? Vad är det för stora saker som händer det här året i världen? Den riktigt stora saken är kanske att länder med en befolkning som motsvarar ungefär hälften av de som bor här eller åtminstone som röstar. Ungefär hälften av jordens befolkning i, av de som röstar då eh, kommer att gå till val det här året. Europaparlamentsvalet är stort. Det valde Indien, det valde Indonesien eh, och det valde USA. Och det vet ni hur det ser ut eh, med, med Biden och, och, och Trump. Och Trump hade ju framgångar eh, idag. I, i då primärvalen. Um, förra gången Trump kom till makten så lämnade han Parisavtalet. Intressant nog så höll Parisavtalet. Um, tio år tidigare så kan man tänka sig att om en av de stora spelarna i Kina, Indien um, och USA lämnar så kunde det här liksom avtalet utifrån ett geopolitiskt tänkande, hade kanske inte fungerat. Det fanns några i parlamentet då som sa det måste vi nog dra ner på takten. När USA lämnar Det var högerflygeln. De Men EU i stort gjorde inte det. Utan Det som hänt i EU var istället att von der Leyen la i racerväxeln och sa Nu min san, ska, vi, ska vi ställa om nu ska vi minska utsläppen, ska minska utsläppen mer och snabbare än vad vi tidigare sagt. Så världen höll samman. Man kan tänka på det här Parisavtalet ibland då. Kan någonting sopa bort det där? Men det faktum att USA och Trump lämnade och Biden kom tillbaka sen förstörde inte Parisavtalet. Pandemin hade varit världens bästa ursäkt att säga så här, nej nu lägger vi klimatfrågorna på hyllan nu måste vi hantera pandemin. Så blev det inte. EU körde på. Ett krig på vår kontinent var ingen som kunde tänka sig i Paris 2015 när Parisavtalet kom. Och nu måste vi öka takten i att minska beroendet av fossila bränslen. och Putins olja och olja sådana saker. Vi ser ingen te temposänkning av det skälet heller. Faktiskt. Så Det finns ju en insikt som är skulle jag säga, historiskt ny, och, och EU står verkligen upp för den. Men det här året är ett stort valår. Det kommer som vanligt till hösten bli ett, ett nytt klimattoppmöte. Ehm, återigen då i... Ett, ett oljeland, Azerbajdzjan, alltså i Baku. och Det kommer vara en uppföljning på det ganska framgångsrika mötet om biologisk mångfald under konventionen om biologisk mångfald som var eh, i, i Montreal då. COP15 är det där, det ligger lite efter. COP16 kommer nu eh, i Sydamerika till, till hösten. Det här är oktober-november. Eh, och då har det varit vanligt i, i USA. Om man tittar på den bedömning som sker varje år på World Economic Forum i Davos, ungefär nu, då levereras en, en global riskrapport. Den har fått en lite konstig utformning, för risk är ju produkten av farlighet och vanlighet. Och nu tittar man mest på farlighet, man tittar på kort sikt och långsikt. Men det som den rapporten lyfter fram, och den bygger på eh, svaren från ja, flera hundra ledare i näringsliv, i civilsamhälle, i politik, i forskning så, så lyfts information, missinformation, konspirationsteorier upp som en jättefråga. Och det ser man ju allt oftare också medier. Man kanske kan hoppas att, att det går så långt så att utgångspunkten inte är liksom, Emil i det som står i tidningen måste väl vara sant utan att vi nästan utgår från att det som står i sociala medier är inte sant om ingen visar motsatsen. Så Det kanske är bra om det här kör i diket fullständigt. Så tilltron är noll. Snarare att Man utgår från att det är sant om det inte liksom motbevisas. Men det är då väldigt stora frågor. Klimat, biologisk mångfald, val i världen desinformation, misinformationskampanjer som ju förstås gör det väldigt, väldigt svårt. Och inom EU så är förstås von Leijens, kommissionen byts också ut vart femte år precis som parlamentet. Kommer så von fortsätta eh, i fem år till eh, eller inte? Nu går ryktet, men ingen vet det här. Kingsmakers eller Queensmakers kan man kalla det för. Ingen vet ju hur det här landar. Eh, men jag tror att det är helt avgörande för att European Green Deal ska, ska fortsätta. Eh, om vi då går in på olika, olika frågor så... Kommissionen förstår, och Europeiska motsvarigheten till klimatpolitiska rådet förstår att EUs stora paket, Fit for 55, så minskar utsläppen hallå Liberalernas partiledare, med 55 procent och inte 100 procent som är det svenska politiker tycks tro. Så är EU är absolut inte på väg att uppnå Parisavtalet med Fit for 55. För då måste vi till 100. Det är 45 procent skillnad. Um, där finns det nu en, en diskussion och förslag om att sätta ett mål på minus 90, minus 95 procent till år 2040. Vilken den siffran blir och hur den tolkas. När sätter vi netto noll och vad betyder netto noll? I Sverige är ju netto noll minus 85 procent. Det är en jätteviktig fråga. Kommissionens förslag kommer väldigt snart. Den nya klimatkommissionären har pratat om minus 90 i alla fall. Det blir jätteviktigt. Och när den siffran kommer och så småningom förhoppningsvis då lagstadgas så kommer det skärpa kraven ännu mer. För när EU skärper målen då måste man också skärpa de här andra sakerna. Och EU:s klimatpolitik består av en massa rättsakter men det finns en bubbla för industrin. När man talar om utsläppshandel det leder tanken lite fel för det viktiga är cap and trade. Om man bara handlar med utsläppsrätter så händer ingenting om inte taket minskar. Och det minskade har minskat och lutningen på kurvan och året när det ska vara på noll har tidigare lagts väldigt mycket. Så det är en del. Sen finns det kvar effort sharing regulation som är ländernas Återstående utsläpp. Och Där har också kraven skärpts. Men efter 2030 så är ingenting beslutat. Hej, Liberalernas partiledare! Det är inte klart. Så Vad som händer efter 2030 eller klimatministern, är fortfarande öppet. Så EUs klimatpolitik är liksom inte klar för Parisavtalet. Vi vet inte vad som händer. Sen är Den tredje biten det är då att sänka, eller utsläpp. Alltså Hur mycket kol finns i mark, och skog och luft? Och hur ser det här ut? Nu finns det lite kommunicerande kärl. Mellan de här. I, åt vissa håll är det en större möjlighet att, att flytta utsläpp nationellt. och sen finns det små möjligheter. Men, men Sverige misslyckas ju på de här nationella politiken och, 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 och sänkorna. som det ser ut Nu Nu ökar utsläppen för första gången i svensk historia medvetet väldigt mycket. Men de här tre påsarna då, som har att göra med, med klimatet, med transporterna och med skogen... Där kan vi förvänta oss, då, om 2040-målet går i land förhoppningsvis skärpningar. Och jag tänker så här då, Vad behöver man göra? Ja, man behöver sätta ett nettonollmål som är tufft, över 90 nettominskning till 2040. Vi ska sikta på 100 förnybar energi till 2040. Vi behöver halvera energianvändningen. Både efficiency och sufficiency. Alltså effektivisera, men också minska, spara, gå ner i Där. Det kräver stora investeringar. men Det kräver också då en klimatfinansiering som hjälper till i omställningen. Om det är så grönt stål eller om det är stöd för kollektivtrafik och stöd för förnybar energi. Vi har ju energifattigdom i EU. Så De här frågorna är jätteviktiga. Sen, och det kanske vi kommer tillbaka till diskussionen, sen finns det ju på biologisk mångfald så handlar det om i EU-sammanhang då att EU ska genomföra det som beslutades under konventionen biologisk mångfald i Montreal förra, för förra året. Det finns jättemycket att göra på kemikalieområdet. Luftförorening, cirkulär ekonomi, avfall, man kan lista flera sådana här saker. Det har kommit ett förslag nu på green claim, alltså marknadsföring. Kan man marknadsföra sådana här saker som att de är klimatpositiva och sånt? Det kommer stadgas upp. EUs reach förordning om kemikalier. perfluorerade eh, kemiska ämnen. Bekämpningsmedel. Det ligger en lång lista i, på väg in eller i pipeline eller någonting som då diskuteras eh, där parlamentet är med. Och alla de här frågorna har stor betydelse. och I alla de här frågorna så kan man konstatera väldigt tydligt att det är jättestor skillnad mellan de politiska partiernas positioner. Och EU-politiken har jättestor betydelse för miljön i hela världen, för miljön i EU och för miljön i Sverige. Det går inte att komma ifrån. Det är ur miljöperspektiv viktigare att rösta i valet till Europaparlamentet än i riksdagsvalet eller valet i kommunfullmäktige i Uppsala kommun. Tack. Tack så mycket. Jag, ska... jag vill bara säga, jag vill bara säga när du pekar så här. Liberalernas partisekreterare. Hon bor ju här borta så att det, ja, ja. det passar ju bra. Jag ska lämna över ordet till. Ja, men jag kan, kan bara säga det. Det, det här kommer sig ju av att. Liberalernas partiledare gång efter annan sagt att med Fit for 55 så klarar vi Parisavtalet. Det finns ju inget som helst vetenskapligt stöd för det. Men också sagt att tack vare EUs klimatpolitik så löser sig allting. Men EUs klimatpolitik måste genomföras. Var nationellt och den räcker till 2030 och inte längre. Så att det, är liksom, det är en del egentligen av den här desinformationen eh, som, som förekommer. När man, när man ger sken av att vi behöver liksom inte göra så mycket. Vi behöver inte gå före, för EU går före. Sverige har alltid gått före. Varenda gång EU har skärpt sin klimatpolitik så har Sverige gått före. Och Argumentet för att gå före är snarare starkare idag än tidigare. För Nu är resten av världen på tårna och rör sig. Då är det ännu viktigare. att ligga före. Så... Ja. Tack Mikael, du kommer tillbaka i, i diskussionen sen. Ja Ira Sundberg, vill du säga någonting om vår nästa fantastiska gäst? Det tycker jag. Hon är värd av många ord, men vi ska hålla oss lite avgränsat. Ira Sundberg, jag är vice ordförande i Naturskyddsföreningen i Uppsala län. Rebecka, du har en lång erfarenhet av näringslivsarbete, inklusive internationellt. Du har jobbat med Unilever. Och Sen kom du till Sverige, och Tällberg Forum och Tällberg Foundation som har gjort några fantastiska internationella konferenser. Där du var, var du programchef för dem? Pro projektchef. Projektchef. Och det var en internationell mötesplats som pågick i nio år och var väldigt inspirerande. Och du har jobbat med Johan Rockström inom Future Earth. Så där. Då gör jag så. Och så Efter en lång och varierad karriär är du nybliven hållbarhetsstrateg på Purple Ivy. Välkommen. Tack så mycket. Och jag brukar inte tala, Jag brukar moderera eller organisera. Men nu testar jag att tala på svenska. Jag är faktiskt från England. Och Jag börjar med en dikt. in read it in poengelska. simplicity in a simple model of existence only the simplifiers do well they don't muddy their minds with the things that do not matter to a world only concerned with a fraction of life and so only a fraction of life survives. Och jag har nyligen börjat skriva poesi och man undrar varför. Varför har det kommit? Jag tror att vi lever i tider där vi måste förstå komplexitet. Det är inte en lätt uppgift. Det här är en av mina absolut favorita bilder. Och jag tror att vi har gått den simple but wrong, enkel men fel väg väldigt länge och vi måste ta oss upp den berget som är komplex, but right'. Och Jag tror, om man lyssnar på vad um, Mikael just sa att vi håller på att få en sån här karta som vi behöver för att ta oss upp det här berget som är komplex, but right'. Och Som Ira sa, jag har jobbat um, jag började jobba med näringslivet i Unilever 90-talet till 2000, och jag blev, 2005. Jag, jag blev frustrerad för att näringslivet har- sitter sig i, en, i en tvångströja. Det är inte en, en strypgrepp. Det är in i ett system som är väldigt svårt att förändra. Och, äm, jag kommer tillbaka till näringslivet för att jag börjar känna att det där strypgreppet kanske håller på att um, lossna lite. Um, och Det är egentligen min tes för den här. Så Jag arbetar med hållbarhet um, i näringslivet. Det, det kanske är för att jag älskar komplexiteten. Och Det kan bero på att jag är biolog. För att um, Om man är biolog... Den här är en bild av um, vad man benar ut. Det är alla biokemiska reaktioner i vår kropp, som vi vet. Um, och jag tycker faktiskt att vår global ekonomi ser ganska lika ut om man skulle försöka att göra en karta. Och det här är väldigt suddigt, jag visste inte att det skulle vara så stort. Men det är bara vårt matsystem. Det där är jorden, bonde, alla olika bolag konsumenter, allt möjligt. Det var ett stort projekt som en, en kontakt till mig uh, gjorde um, för, för den engelska regeringen. faktiskt. Och jag, Mikael har pratat om det här, så jag ser tecken på att den verkliga komplexiteten som vi borde ta hänsyn till i vår ekonomi börjar att komma in i näringslivets uh, medvetenhet. Och De här frågor, väldigt många av de här, skulle vi kalla inom näringslivet för hållbarhetsfrågor. För att Det är egentligen de här frågor som påverkar företagets framgång. Och den insikten som nu har växt fram senaste decennien och börjar bli tydligare är att det är inte bara är näringslivet påverkas av de här sakerna. Näringslivet skapar och påverkar de här sakerna också. Och det är där som EU försöker att, att göra något åt. Men det var väldigt många år extremt många år när man försöker prata med näringslivet och de säger Men du, nej du måste göra det enkelt. Du måste göra det. Vi måste kunna ha en slide, en bild, två bilder på styrelsemöte. Inget, inget mer. Vi, vi klarar inte av det. Vi, vi går fort. Vi, vi behöver raka, snabba linjer. Och Då blev det omöjligt att prata om de här sakerna och speciellt klimatet. Men den förändrades med den här bilden som ni alla känner igen. Det har faktiskt blivit... Många undrar har det här gjort så jättemycket. Idén var att det där skulle hjälpa medlemsländer inom FN att göra stora dåd inom alla de här stora globala målen. Men det var Faktiskt Företagandet, det var näringslivet som älskade det här. Och jag har hört en företagsledare säga att alla de största frågor på en sida A4. Ja, vi kan prata om det. Vi kunde inte prata om det förut för att det var faktiskt inte sammanställt på rätt sätt. Så jag tycker det här har varit avgörande. Vi vet inte, kanske man kan inte se vilka effekter det har haft ännu, men det har förändrat berättelsen. Vad vi sa oftast i Tel change var att vi förändrar hur vi pratar om saker. Jag föredrar den här bilden. Det kommer från Stockholm Resilience För Här ser man alla olika förhållanden mellan de olika globala målen. Man förstår att fred är beroende på att man har en fungerande ekonomi. Ekonomin i sin, på de fyra som handlar om ekonomin är helt beroende på att samhället fungerar, att man har människor som mår bra. Att man har människor som kan ta ett jobb och som, som kan um, delta. Och och Samhället är helt, beroende och i allt är helt beroende på en fungerande biosfären. Att klimatet är stabilt, att vi har vatten. Utan vatten, inget liv. För mycket vatten, vi drunknar. Oren vatten, saltvatten. Fortfarande inget liv. Så Det här är ett, en, en väldigt bra bild. Men alla de här sakerna hittills har inte varit så jättelätt för företaget att... Att egentligen förändra. Det har varit bra berättelse. Man har satt sig in i en kontext som kanske inte fanns förut. Här är en bild som jag älskar. Det är en, en finsk graphic designer som har gjort det. Man brukar tänka att så här gör man business. Man tar den enklaste vägen, Minska kostnader, Öka marginaler och då kan man betala tillbaka de som har lånat pengar som vi kallar investerarna. Men världen är inte enkelt. Och så här ser det ut när man öppnar dörren med den idé man har haft och man möter alla de här komplicerande faktorer som gör att enkel är wrong. För att man måste ta hänsyn, man måste förstå den här spaghetti som jag kallar det för. Och det har varit väldigt lång tid där man har stoppat in fler och fler ämne under den här paraply som vi kallar för hållbarhet. Först var det, ni måste ta ansvar för det här och sen efter ett tag det kallas för hållbarhet. När jag jobbade på, på Unilever, jag jobbade mest med riskhantering. Men alla de här frågorna handlade om risker, det handlade om att man tar ansvar, man hade social corporate responsibility. Sen kom hållbarhet. Men det vi vill efter är omställningen. Det är inte bara hållbarhet. Och faktiskt alla de här, de här ämnena är igen en del av hur vi börjar bena ut vägen. complex but right. Och över de här kanske två decennier, senaste decennier jätte Många saker har växt fram, som att försöka knuffa näringslivet i rätt riktning. Och stor hopp Varenda liten loggan är en person som tycker nu kommer jag lösa allting. Nu kommer jag förändra allting. Clean clothes campaign. Då tar vi bort slave labor. Men alla de här sakerna har varit att en liten del. De har inte ändrat på systemet. men de har tagit oss lite grann. Vi kanske kommer till början av berget här. Berget, komplex, but right. Um, och de har varit lagar eller riktlinjer eller industriöverenskommelse många saker. Um, men jag har inte känt att de har varit färdig för omställningen. Och när allt det här var det vanliga sätt att jobba med näringslivet jag var inte alls intresserad. av att det var med. Jag kände inte att det gjorde jobbet som, som krävdes. Men det finns en um, som, som, när det kom um, förändrad igen, hur man tittar på näringslivet. Och Det här är the Greenhouse Grass Protocol. Och man kan tänka att det tråkigt med massor av siffror om utsläpp. Och när den kom jag tänkt, men... Det är inte bara utsläpp som är problemet. Man kan inte bara titta på utsläpp. Det är igen en förenkling. Men faktiskt, det är en sak med den här Greenhouse Gas Protocol som ändras. Väldigt mycket. Och det här är att man ska titta på hela värdekedjan. Man ska inte bara titta på din företag. Man ska förstå vad man köper in. Man ska förstå utsläpp som är kopplade till material, gruvor. Man ska tänka på transporter hela vägen till upstream, Till där produkten börjar. Och man ska titta hela vägen downstream. Hur använder konsumenten din produkt? Och och hur, vad händer till din produkt på slutet av sitt liv? Och den här faktiskt gör att även om företag säger men jag kan inte ta ansvar för hela värdekedjan. Det är det som är kravet. Du ska faktiskt inse att om den här produkten finns på marknaden du har ansvar för att det, ut, det släpper ut um, uh, greenhouse gases eller alla de här olika um, uh, um, greenhouse gases. Ibland svenska bara... Försvinner. Um, och, och den här tycker jag är ett sätt att se på hur företaget jobbar som kommer att präglas fler och fler ämne Hur människor, hela värdekedjan. Vad händer till människor i hela din värdekedja? Biologisk mångfald. Man använder inte scope 3 men man redan börjar förstå eh, speciellt i EU, att man inser att om man påverkar biologisk mångfald i själva företaget det är en sak, men vad händer om användning av din produkt kan också förstöra biologisk mångfald eller tillverkning av de grundläggande material? Och så den här mindset, den här sättet att se på företagandet. Det här är närmare till den här berg som vi måste upp. Att vi tar ansvar för hela komplexiteten och lära oss hur man gör saker och ting bättre. Och det kommer så småningom. Jag kommer faktiskt, det här är det enda företag som jag kommer nämna. Jag tycker ingen företag har, är, är, är även halvvägs uppbärget. berget så jag kommer inte komma med massor med case studies. Men jag tycker att det här är en ganska elegant eh, bild på hur företag börjar tänka. Och det här är businessmodeller, företagsmodeller. Hur gör vi vårt företag, företagandet? Och det här handlar om att man kan ta sig från en linjär modell till en modell som är byggt på återvinning och sen slutligen kan vi vi har en företag som är helt cirkulär. Och Det är de här sakerna som jag ser nu överallt hur företag börjar försöka att förstå vad betyder det att ha ett hållbart företag. Inte många har det egentligen idag. Och sen det finns det här behovet av att mäta. För att egentligen, det är informationsflöde. det är så man kan kommunicera med varandra. Och Den som har haft en, en succé som de aldrig trodde är den här Science-Based-Targets gäng. Inte en det var inte många människor i den här gruppen De lanserade den här idén att vi förstår vad vetenskapen säger att du ska minska dina utsläpp. De har komplicerade beräkningar. Man ska komma in med alla de data som man har från den här mätningen av koldioxid och man ska jämföra med hela sektorn och minska med en viss procent. Och det har varit en enorm succé. Helt Otroligt. De blev totalt blockerade. De hade hundratals företag som vill ha um, en godkännande från dem. Att ditt mål är av vetenskap. ditt um, Nu tror jag att de har lyckats dimensionera upp igen. och de börjar hantera det. Varför blev det så här? För att människor inom företag vill, de vill inte skada. De vill ha någon som säger det är okej okay, du gör rätt. Och Mer än det är det finansvärlden som vill nu för tiden om de stoppar in pengarna till en företag de absolut kräver att en företag har en science, science-based target. Nu ni är en gäng aktivister och lobbyister och känner att ni vill ropa ut och man har inte haft företaget med um, oftast, näringslivet. Men globalt sett och inför varje kopp. det finns nu fler och fler företag som säger om ni inte ger den politik som vi behöver det kommer inte gå. För Det här strypgreppet det handlar om konkurrens. Konkurrens för pengar, konkurrens för kunder. Och Om man inte har en, vad kallas för en level playing field, en jämn startpunkt. Tävlingen för kunder, för pengar, för allting, det är inte jämnt. Om de företag går före, då har de um, kostnader som företag som, som skiter i det. De har inte sådana kostnader. Så det finns um, också ett behov av politik. absolut, det, det är A och O, och det finns fler och fler röster. och nej, nu måste jag gå väldigt fort. Jag visst, jag har pratat alldeles för mycket alldeles tycker att finansvärlden har kommit in. De börjar kräva att du förstår dina risker. Um, det finns många regleringar från EU som är jätte, jätteviktiga. Um, jag, jag hade tänkt att läsa upp dem. Det handlar om rapporteringen. Um, Mikael nämnde um, det här Green Claims Directive. Um, det finns Due Diligence-lag. Um, många um, saker för finansvärlden från EU. Alla de här sakerna. Tryck företaget trycker de upp den här berget som är komplex But right, och Det handlar om The Green Deal som Mikael har pratat om. Och jag ser det så att EU börjar att skapa en klätterställning för att företag kan börja ta sig upp. Um, och det har inte varit lätt eller möjligt förut. Men det handlar väldigt mycket av all den här lagstiftningen om att mäta. Och Jag hade tänkt att jag skulle sluta med en dikt som var positivt. men om jag har bara fem minuter, jag, jag ska läsa den här. För jag känner att När man jobbar med företag det, är en, det, det, är en, man, det finns käns, väldigt starka känslor. Gör jag någonting som har verkan? Är det här någonting som är värt att göra? Så Jag faktiskt skrev en dikt om den här krav för massor med data. Och Jag kallar det för mapping. How many years will it take us to piece together the documents and charts that explain how and why the swirling forces that bring life and beauty to our beloved planet are tipping into a cascade of disaster? And while we complete our puzzle, tracking every decision that goes against our better judgment, the chainsaws clear the last ancient tree. With its inner ecosystems of untold wealth, and the shopping bags are filled with indestructible plastic and short lived pleasure. It's a calculated hope that logging our every misstep will shake intoxicated gamblers from their oil drenched stupor and make them invest in a different way for us all to be. We are gathering evidence that tomorrow will make us weep. If we vi visste att det var fel, varför why did då att motoring on over the till en punkt point of inte no return? Och bilden här, jag glömde att säga det är en bild som gör att jag gråter. Det är min mamma som är från Tornedalen. Hon står hon har plötsligt upptäckt att hennes barndomsskog som var runt hembygdsgården i hennes lilla by, uppe i Norrbotten, var helt nedhuggen. Och hon hade lekt där när hon var liten. Och jag tog den här bilden och jag kan inte föreställa vad hon tänker. Och Det här, hur vi har hanterat skogen, det är simple but wrong. Stort tack Rebecka. Jag hade några slags till. Medans vi byter eh, dator här så kan jag ändå få be dig berätta lite grann om det som du hastade över lite grann. Vi går fram här så syns vi också på bild. Det här med due diligence kan du inte bara beskriva vad det är för någonting? För det hör man ju väldigt ofta men det är inte så många som vet. det. När en finansbolag ska köpa en annan bolag eller investera i den. Det måste enligt lag titta på väldigt många faktorer för att förstå att det här är en regelrätt eh, bolag. Så due diligence betyder att man har tittat på allt som man, man, måste, man behöver titta på för att förstå eh, företaget. EU kommer med en ny lag, och det, det har jag faktiskt inte jobbat med ännu för det är just på väg ut. Jag jobbar mer med taxonomin och andra som handlar väldigt mycket att mäta effekten. Du kan inte säga att du är grön om du kan inte kan bevisa det. Uh, due diligence um, är ett sätt att få in de här frågorna om miljö och, och sociala frågor till den här due diligence process. Så att precis som Mikael sa, det här är ingenting du kan välja att göra. eller inte. Det börjar bli lagstiftat. Om din företag inte når vissa um, nivåer på hållbarhetsarbetet um, då ska det vara väldigt synligt. Transparens... Jag hade tänkt att visa Donello Meadows... Hur kan man förändra ett system? Och jag faktiskt tycker att den här Förändringen i informationsflödet som handlar om transparens det har en större effekt än någonting vi har gjort inom företagsvärlden förut. Man kan inte lova någonting. Ja, det måste visas. Och Det som Mikael berättar ska hända i EU det gör mig väldigt rädd. För Det har inte riktigt etablerat sig tillräckligt även, om, även om det, jag har mer hopp än förut. Men... Vi ska prata lite mer alldeles strax. Ja. Men jag tänkte att jag skulle eh, göra Upplandsbygd. Ja, ska testa det där. Omställning genom lokalt ledd <laughs> utveckling. Eh, lite eh, Ge dem också en, en, ett utrymme. Daniel petri Cortes är en ung kille som jobbar som projektledare på Upplandsbygd och han skulle ha varit här idag men han har ju blivit förkyld och kunde inte komma. Eh, nu ska jag försöka byta bild samtidigt som jag ska byta mina anteckningssidor. Nu ska vi se. Kan du byta bild åt mig? När jag säger till att byta bild så kan du. Ja. Nu byter vi bild. Eh, och... Eh, vi ska berätta lite grann om Upplandsbygds pågående arbete för ett hållbart skogsbruk i Uppland eller i det område som Upplandsbygd eh, har och hur man jobbar där. Och eh, vilken roll också eh, det här har för EUs omställning eh, för, med fokus på ekologisk hållbarhet. Nästa bild. Eh, Upplandsbygd jobbar med omställning, alltså det här steget som Rebecka också pratade om. Och Det som är det viktiga det är att Upplandsbygds koppling till EU som är lite intressant här och nu, nu ska jag ta lite vatten också. Så det blir mycket så här. En cliffhanger. Vad har Upplandsbygd med EU att göra? Jo, det är EU-finansierade program som syftar till att stödja eh, utvecklingen i landsbygden. Och det kallas för LIDER. Och lider är en metod för lokalt ledd utveckling på landsbygden. Och det här med landsbygden är ju ganska intressant därför att vi pratar ju mycket om rättvis klimatomställning och att alla ska vara med på tåget. Nästa bild. Och det som vi ville då att Lider Upplandsbygd skulle prata mest om här det är just deras arbete kring hållbart skogsbruk. Upplandsbygd har sett att många aktörer ser ett behov av att kraftsamla runt frågor om ett bättre skogsbruk i Uppland. Och det är både från klimatsynpunkt men också från biologisk mångfaldssynpunkt. De har haft eh, olika öppna möten och event. Och de, har, de uppmanar just nu Uppsala läns lokala organisationer att driva initiativ med stöd med EU-pengar från dem. Och, eh, då vill man göra särskilt naturvårdande insatser kopplade till skog. Och man vill jobba med frågor och idéer kring ökad biologisk mångfald mångfald i form av olika skötselmetoder, alltså olika skogsskötselmetoder och småskalig förädling. Och viktiga målgrupper som man ser för det här. Vilka det som kan söka de här pengarna? Ja, det är både olika organisationer men också markägare och skogsägare som är drivna av de här idéerna. Nästa bild. Och stöden är tidsbegränsade och de som driver de här projekten det är de som själva formulerar sina mål och utgångspunkter och syften. Så det här är ett nerifrån och upp perspektiv i dess bästa form. Kan vi ta nästa bild? Vi pratar mycket om att EU-pengar och offentliga medel överhuvudtaget ska stärka allmännyttan. Det är ju inte så att de här pengarna bara ska skickas ut i ett företag hur som helst. Och då vill man på olika sätt stärka allmännyttan i den här typen av projekt. Och det finns ju sådana här LIDER-projekt i alla regioner nästan i hela landet. Och då vill man säkerställa det genom att det är minst två olika lokala organisationer i olika sektorer som samverkar. Och de här tre sektorerna som finns, det är den ideella sektorn. Där finns ju Naturskyddsföreningen till exempel. Det är den offentliga sektorn. Där finns eh, biblioteket, Uppsala kommun. Eh, och sen är det den privata sektorn och där finns ju Rebeckas företagare som du jobbar med till exempel. Eller företag här i Uppland, lantbrukare eller andra. Och med samarbete så kan man växla upp de här eh, projekten. Man kan också säkerställa allmännyttan genom att eh, anpassa sig till frågor som är väldigt aktuella i vårt område. och lider Upplandsbygd verkar inte i hela Uppsala län men i Uppsala kommun, Östhammars kommun, Knivsta kommun men också i Sigtuna och Vallentuna. Så det är lite länsöverskridande det här arbetet. Eh, och det, nästa bild. Och sen så vill man också säkerställa allmännyttan genom demokrati. Och då är det ju en styrelse, en så kallad laggrupp som beslutar om de här projekten. Och i den styrelsen där eh, sitter bland annat jag då som representant för Naturskyddsföreningen. Nästa bild. Och Det kan vara bra att veta vad Upplandsbygd gör i praktiken. Man ger stöd och rådgivning och handlägger alla de här ansökningarna som kommer in. Och Man skapar en plattform för lokalt nätverkande. Och Man ser till att förmedla kunskaper om hur de här EU-medlen faktiskt kan användas på lokal nivå. Och någonting som jag då... Nästa bild vill lyfta fram särskilt det är ju den här arbetsmetoden som kallas hållbarhetsspindeln. Eh, och jag tycker att den här metoden den är utvecklad här i Uppsala län och används nu på fler ställen i hela Sverige men är faktiskt väldigt genial. Och den går ut på att man har de här tre hållbarhetsområdena. Eh, ekonomisk hållbarhet, social hållbarhet och ekologisk hållbarhet. Inom de här så har man delat upp det i tre delar. Ekonomisk stabilitet, innovation och genomförandekapacitet är det ekonomiska. Det sociala är jämställdhet, inkludering, lärande och samspel. Och det ekologiska är då klimatet, den biologiska mångfalden och naturresurserna. Och de här områdena, när man då gör bedömningar av de här projekten så ska man säkerställa att det inte är något av de här områdena som man har missat. Så att man kan helt enkelt inte genomföra ett projekt som inte också bygger på social hållbarhet eller miljömässig hållbarhet. Så alla de här nio aspekterna måste finnas med. Så även ett klimatprojekt måste vara bra för den biologiska mångfalden. Men också för ekonomisk stabilitet och innovation. Och det är ju ett sätt att arbeta med hållbarhetsmålen. Att faktiskt tänka så att inte tänka som man tänkte förr i tiden. Att ja, men vi har de här tre områdena. Ekonomisk, och social och miljömässig hållbarhet. Ja, men det är ju ändå ekonomin som är viktigast. Och sen struntar vi det andra. Det är ju det som man ändå håller på att komma arbeta bort genom att bygga upp sådana här typer av strukturer och tankesätt att vi kontrollerar alla de här projekten utifrån det här. Nästa. Är det någon här som jobbar med skogsfrågor just så finns det ju resurser om man vill driva initiativ med ett ekonomiskt stöd. Eh, och Det finns ju många saker man kan göra just med koppling till, till klimatet. Och inte minst då eh, bevarande av skog och ekosystem. Och, eh, att bedriva mångbruk och agroforestry till exempel. Och sen så vill man ju också då, eh, det är ju inte bara skog man jobbar med utan också rikare vatten och landskap. Och här finns det ju Också satsningar för till exempel återvätning av våtmarker men också mer eh, utvecklande projekt kopplat till våtmarker. Och, eh, jag tänkte att eh, vi, vi kan bläddra några till. Just att eh, här handlar det om att öka biologisk mångfalden och anpassa till ett förändrat klimat och bruka Eh, landskapet på, på nya sätt. Jag kan bara snabbt eh, bläddra igenom de sista bilderna. Hur, eh, att upp eh, Upplandsbygd är viktigt för att just säkerställa att det blir ett lokalt engagemang för klimatomställningen. Det tycker jag är helt tydligt. Men det behövs naturligtvis mycket mer än Lider för att vi ska kunna påverka omställningsarbetet. Men det här är en, en viktig liten del och en viktig del att ha koll på när det finns människor som säger att ja, det är ingenting av klimatarbetet som är förankrat. Eller Det finns ingen rättvis klimatomställning. Då kan det ju vara bra att veta att såna här typer av satsningar faktiskt görs här i Uppsala län och att vi har nytta av de EU-pengar som kommer tillbaka till Sverige just i omställningsarbetet. Jag slutar där och tackar Daniel för, för hans jättefina bilder. Och kan avsluta med att säga... att... Ja, du kan ta tillbaka den där näst sista bilden. här. Att Det är väldigt viktigt att eh, möta upp i olika sociala sammanhang och inspirera. Och, de företag som hör av sig och de organisationer som hör av sig tar man på stort allvar. Och det är viktigt också att kunna hitta nya normer och attityder kring klimatarbetet så att, vi, så att det går smidigare och att vi kommer framåt helt enkelt och inte fortsätter ha en, en väldigt stor polarisering och konflikt alla gånger. Men nu vill jag bjuda upp de tidigare talarna och Ida Sundberg. Och vi ska göra en liten ommöblering. Så att eh, ni, kan, ni kan passa på att sträcka på er och eh, gå ingenstans utan sätter ner igen om två minuter. Ja, nu allihopa, nu kör vi igång igen, så nu får ni ta era platser. Jag vill... Har ni på er mikrofoner nu, kära vänner? Ja. Jag kunde inte låta bli Rebecca, att reflektera när du hade den här eh, bilden om komplexitet. Complex but right. Mm. Istället för simple but wrong. Man säger ju i eh, miljösammanhang och har sagt det mycket mycket länge. Det ska vara lätt att göra rätt. Tror du att vi har haft för mycket fokus på just det här med det att det ska vara så himla lätt? Det beror på vad man pratar om. För, um, det är klart att det ska vara lätt att vara rätt. Men frågan är ska det vara lätt att, att, att driva ett företag. Um, det ska vara um, så nära verkligheten som möjligt. Albert Einstein said, It should be det simple as possible and no simpler. och det tycker jag är viktigt. Jag tror det vi, då, då, alla konsekvenserna av vad vi har gjort är konsekvens att vi har valt att inte tänka på saker. Vi stänger vissa dörrar och att det där ska vi inte ta in. För för det det gör det för rörligt och för svårt. Så, så det finns ingen um, enkel svar till din, din, din fråga. Lätt att ta till sig, lätt att göra saker. Men det är inte samma sak som att driva ett företag. Mikael, man brukar ju också säga att business as usual är inte möjligt. Vad var, vad var dina reflektioner på Rebeckas eh, föredrag? Ja, nej, men det var ju väldigt, väldigt bra. <laughs> men jag tänker så här, i, I komplexiteten ligger också att ibland är det enkelt och ibland är det svårt. Eh, och Det finns ju inga anledningar att göra saker svår, svårare än, än vad de är. Jag tänker ibland så här, ja, men det är så svårt att ställa om och minska sina utsläck, ja, men slä, släck en lampa. Mm. Det är så dyrt. Ja, men du tjänar pengar omedelbart. Eh, då kan man få en sån här bumerangeffekt visserligen, men maten är så dyr. Ja, men släng inte bort en fjärdedel då. Mm. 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 Sluta slänga bort en fjärdedel, sen kan vi prata. Så vissa saker är ju enkla. Och Ju enklare, ju mer vi sänker trösklarna för omställning ju lättare vi gör det, desto, desto fler kommer ju, kommer ju följa det här. Så att, eh, men ibland är det ju väldigt komplext och svårt. Eh, men det är också ibland är ju kraven, på, kraven på analys leder ibland till paralys. <laughs> liksom, och, och, i, I politiken är det ofta så att man kan ta klimatpolitiken eller kemikaliepolitiken någonting sånt där det är liksom bevisbördan på samhället för att agera är väldigt, väldigt hög. Man hela tiden måste räkna hem alla reformer och allting sånt istället för att säga att de som säger nej och är emot får, får bevisbördan för att förändra någonting. Och i, så, så att i många fall kan man nog liksom, um, förenkla processer och samtidigt få mer miljönytta. Mm. Um, men i andra sammanhang så, så är det viktigt att säga keep it complex. <laughs> att, att, det, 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 så det beror på. Och det är en del av komplexiteten att veta när när, Nej, när, jag, när, jag, när jag pratar komplexiteten, komplexiteten känner att man, man behöver hitta elegans i den. För att om man tittar på De globala målen de var extremt förenklade men det var en elegant bild av komplex, komplexiteten. Och det som jag har sett um, kommer fram när man har följt den här processen för över 20 år är att om man fokuserar på det som vi borde få in det kommer fler och fler eleganta svar och eleganta verktyg som, som ser enkla ut men de är en spegling av mycket innehåll och mycket tänk. Så, så när jag säger komplex det betyder inte att det ska vara svårt. Jag tror de är två, mm. två olika ord. faktiskt. Jag kan fortsätta. på det där. För att lätt att göra rätt betyder ju också, det kan användas på olika sätt att handling förändrar mer än kunskap och information många gånger. Så gör vi handlingar rätt och hjälper människor och det här är människor efterfrågat sen 90-talet när jag gjorde intervjuer kring de här frågorna. Människor vill och det var inne, tänkte också på, företag vill. Människor vill gott. Så det är en sak utav det. Eh, sen måste jag bara säga apropå lider också. I, Agenda 2030, de globala hållbarhetsmålen som alla världens länder har skrivit under. Står också att alla ska med. Landsbygd, alla. Alltså, det är så fantastiskt. Alla ska med. Eh, Sen tänkte jag också utifrån era... Alltså, vad som händer i världen, det är problematiskt. Och ibland tänker jag på, är det företagen som kommer att gå före? Eh, när, när Politikerna inte levererar Kommer ni ihåg att 227 svenska företag skrev en debattartikel i DN i september 2022 en självklarhet att Sverige ska gå före. Och då tänker jag så här, Rebecka. Vilka företag är det som går före? Är det något speciellt som utmärker dem? Jag, jag har lite svårt, som jag sa. att att jag, jag tycker att... Det finns företag som har en tillräckligt stor gäng som håller på med hållbarhet. Det är de som har um, tagit hållbarhet in till deras... Vi kallar det för integrering. De slides, jag skulle visa bilder om en studie som jag gjorde tidigare, um, förra, just på slutet av förra året. Um, som handlar om integrering. Jag intervjuade 20 företag. Hur långt har de integrerat hållbarhet in i deras affärsmodell, i deras strategi i deras produktutveckling, i innovation? Um, för det är väldigt stora um, förändringar som krävs. Och Då behöver man tänka om ordentligt. Um, och Det finns företag som gör det. Um, vi vet inte mycket om det nu för tiden för att den här Green Claims Directive gör att man är väldigt rädd för att kommunicera om hållbarhet där man inte har alla siffror på plats. Um, så en av sakerna kan också vara att um, den motsatsen till greenwashing är faktiskt green där man vågar inte prata om vad man gör. Um, och då blir vi inte inspirerade. Vi känner att ingenting händer. Vi känner, vad, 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 vad gör de här företagen? Um, de är tysta, för att de blir stämda om de säger någonting som är för, för vågad. Så det. Är, jag tror att vi är i en plats där vi, vi vet inte vet vart vi är på väg. Och de företag som jag tycker är bra och de som är jättesökande som försöker att ta in den här kunskapen om hållbarhet... Vad, vad betyder det för oss? Vad betyder det för vår marknad? Vad vill våra kunder? Vad, um, hur mycket skadan gör vi över hela värdekedjan? Var kan vi få stöd från finansmarknaden för att lösa saker? Till exempel enormt... Det, förlåt. Nej men, på det. Nej, bara att det, det är vissa saker som vi är väldigt beroende på. Metaller och, och de här um, processerna är väldigt smutsiga just nu. Um, och för att göra om kemin för, för hur man gör smälting, vad, vad heter det på svenska? Um, cement. Alla de här sakerna kräver jättemycket um, research and development. Mm. Och det är det, det som de ska göra och, och hitta ett sätt att finansiera den. Jag tänkte, Det här är ju en väldigt intressant fråga på många sätt. Men Dels har ju regeringen, Mikael, de har ju pekat på att företagen är ju miljörörelsen. har de ju sagt eh, flera gånger nu eh, det senaste året. Eh, men stämmer det? Det kan man ju fråga sig. Men en annan sak som också är eh, väldigt intressant kopplat till det här med komplexitet. Det är ju, nu går vi ju mot ett EU-val och, och många ska diskutera eh, om hur man ska rösta. Och, eh, men vi från miljörörelsen vill ju lyfta miljöfrågornas betydelse väldigt mycket. Finns det några enkla tips och tricks om vilka klimatfrågor som kommer bli särskilt viktiga i, eh, i valrörelsen tror du? Men jag tänker för, för, först en, en kommentar om det här med, med företag. Det, det är klart... Alltså för, för den, det är hundratals företag som skriver på eh, debattartiklar och som kräver en skärp klimatpolitik, men sällan på andra områden på, på miljöarenan. Det är jättebra, för när jag började med här frågan för 30 år sedan så var det extremt ovanligt. Men vi ska också komma ihåg att det vad finns det det 60 000 företag. Och det här att, att företagarna, nya miljörörelsen, det visar ju att regeringen vet väldigt lite om både företag och miljörörelse. Det är liksom ett sätt att abdikera från sitt politiska ansvar. Men det är viktigt och det är nytt att företag driver på och att företag eh, också är positivt inställda till eh, och efterlyser nya skärpta styrmedel. För tidigare var det Väldigt ovanligt, det händer nästan aldrig. Nej, men vi gör, I den mån vi gör någonting så gör vi det själva, vi ska ha frivilliga system och sånt. Så, så där är ju näringslivet en, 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 en ny, ny kraft. Förutom miljörörelsen. Men sen då vilka frågor som, som blir... Det är en viss tid kvar, vi vet inte liksom vilka beslut som kommer fattas och inte men klimatmålet för 2040 för EU är ju oerhört avgörande och jag kan tänka mig att det kommer bli föremål för eh, ganska mycket valdebatter. och Jag räknar väl med liksom att partierna, de som kandiderar nu till de eh, drygt 20 platser som finns för Sverige, de, de kommer eh, positionera sig för olika liksom, procentsiffror och gå till val på, på olika eh, nivåer. Sen är det oerhört viktigt, tänker jag, att eh, eh, miljöorganisationer och andra och även företag gör det så vore det ju bättre formulerar, som brukar ske då frågor och kräver specifika svar och då är det viktigt att vara väldigt väldigt noggrann. Särskilt som det i ett, ett EU-val är så att miljöfrågorna alltid står högre än i det nationella valet. För det finns en, en insikt om att EU är viktigt på miljöområdet och det är också någonting där partierna lever ut och det finns ju ganska liten koppling, kopplingen mellan vad ledamöterna gör i Europaparlamentet i, i Bryssel och Strasbourg eh, jämfört med vad ledamöterna i riksdagen gör, den är mycket svagare så att de, de kan ju leva ut <laughs> mycket mer. Eh, vilket betyder att de också kan ta ut svängarna lite mer i valrörelsen. Vi ska, vi ska släppa in publiken för lite frågor och då kan vi kanske få lite tips om vilka eh, frågor ni tycker är kanske viktiga att lyfta upp särskilt i, inför EU-valet. Men eh, Ira, först får du ja, för, kommentera. För jag tänkte, Mikael, du tog upp det här med hopp och det är en väldigt komplicerad grej. Eh, hopp kan göra att man ger upp eller alltså man lä lämnar över till andra, för det finns hopp. Det kommer att göras. Förnybar energi tekniken löser det hela. Men det, det finns hopp och hopp. Och Havel, Tjeckiens gamla president sa någonting så här... Hopp handlar inte om att allting kommer att bli bra och som vanligt igen. Men vi måste ha hopp för det som komma skall. Kan du säga någonting om det? och sen undrar jag, eh, båda några handfasta råd till alla som vill engagera sig och göra något inför EU-valet? Vi sitter här många. Jag, jag tänker problemet idag är bristen på hopp. Jag upplever, vi, vi kör ganska många kurser, kvällskurser, det är för allmänheten och studenter och sånt, men det finns ju någon livsavhandling här, alltså den, den, som kan, den som inte kan simma kommer dö, är rubriken ungefär, och det är baserat på intervjuer med, med, med barn. Um, och jag tror att en, en, en del av civilsamhället har bidragit till den här väldigt mörka synen på framtiden. Och, och, eh, jag kan bara beklaga det. Eh, så att Vi behöver, behöver mer av hopp. Men, men jag tycker att liksom, det, det måste vara baserat på... Eh, ja, men vad säger den bästa kunskap vi har? Det är den vetenskapliga kunskapen i åtminstone i de här sammanhangen. Då. Vad säger han om, om, om finns det möjlighet att klara de här målen och klara omställningen utan att få alldeles för stora smärtor på andra håll eller att det blir global katastrof under och allt går sånt? Ja, det finns det absolut. Men det sker ju inte utan insatser. Men man måste också samtidigt säga att alltså, det, det bästa och snabbaste vi kan göra för klimatet är omedelbart lönsamt. Och jag tycker det är besvärligt när del av civilsamhället, inte det, men andra delar då, säger liksom att nej, men det här är bara strunt, de bara snackar, det leder ingenstans. Och Samtidigt så har det som blir oheliga allians. de politiska partier som vill minst spela ner det här. och och klimatpolitiken i Säger man att en elbil kostar en miljon, och kostar 300 000, då är det att man inte kan bedriva en politik för elbilar. Och Säger man att det här är dyrt och svårt och jobbigt för dig och dig och dig och Nu kan man inte längre säga för näringslivet, för näringslivet är på banan. Och därför tar man liksom allmänheten som gisslan, och säger klimatpolitik är dåligt och så klär man den i säck och aska, och då blir det jättelätt att avveckla den. Så jag tycker det, det, det är viktigt att visa på att det faktiskt finns väldigt stora möjligheter. Men det betyder ju inte att man ska blunda för de utmaningar som finns. Men jag tror att människor klarar av båda och. Om man bara klär allt i svart eller vitt, då får vi döda engagemang på olika sätt. Då. Men, mm. ja. V vad ska man göra? Gå med i en Men jag vill säga om, om hopp. Det är, det är mycket snack om att det finns teknikoptimister. Och jag tycker Det är jättekonstigt. För teknik, vad, vad, är, vad är teknik? Det är någonting som är skapat av människor. Så Om jag har någon hopp, det är kopplat till människor. Och man pratar om företag som att företag... och det är lite grann... I USA de har de den idiotiska idén att en, en företagare är en juridisk person så då kan man finansiera politik. Men här, företag det är människor. Det, och Jag jobbar med människor, jag jobbar inte med företag. Och Det som jag har upplevt är att så snart en person tar till sig den här kunskapen, och förstår, då gör de allt. De kan. Det, kan. det är klart att det finns en resistens, Det finns en identitetsproblem. Det finns människor som, som är inte är med på tåget ännu, och de som är emot. Men de all, allra flesta, så snart de fattar det här, de tittar på vad gör jag? Är jag i ett företag? Är jag någon annanstans? Vad kan jag bidra med? Och där ligger min hopp. Skippa den där andra jag... frågan, så går vi ut till ja och då har vi, först har vi här Alicia Romero, som är tra vår trainee. Jag har en fråga om hur man ska rikta mer fokus på klimat och i det politiska klimatet som är just nu. Hur man ska se till att man ser klimatkrisen som en faktisk kris. Och I Sverige så har det funnits ett ungdomsinitiativ som heter Aurora som har försökt att stämma svenska staten, men det gick inte igenom i höstas. Och då är min fråga till er hur ni tror att... Ett, ett, att liksom ändra lagen så att, vi, så att den säger att vi befinner oss i ett skulle kunna ändra den svenska politiken och politiken i EU. Får jag bara lägga till också att på förra seminariet som vi hade så konstaterade vi att just ungdomar är ganska underrepresenterade när det gäller att gå och rösta i EU-valet. Så att vidga frågan lite grann och fundera också på vad, vad ni tycker att kan vara intressant just för, för ett ungdomsperspektiv kopplat med klimatet. Aurora är väl inte avgjort? Alltså den stämningen, den, Nacka Tingstedt har väl sagt att man ska pröva det. Så att den är väl fortfarande... Och det finns motsvarande i Europadomstolen och, och sånt. Så, åtminstone om inte jag är helt felunderrättad så har... Så har man bestämt sig för att ta upp fallet. Staten är emot. Men jag tänker så här allmänt att... Vi behöver inte mer av krismedvetenhet. Eh, eller så här, enbart mer krismedvetenhet löser ingenting. Jag är ganska övertygad själv i alla fall. Att det är liksom anledningen till att vi, inte får, att vi inte ser mer åtgärder och insatser är ju att man tror att det är dyrt och svårt och jobbigt eller omöjligt och så vidare. Och då tänker jag att det är viktigt att visa att det faktiskt, att det faktiskt går. Men det är klart, utan någon krisinsikt så kommer vi ingenstans. Men man, kan inte bara prata. man måste ha både problem och lösningar, tänker jag, när, man, när man kommunicerar här. Och, och att eh, liksom enbart då trycka på, på krissidan. Jag tror att fatta beslut om att det är klimatnödläge, jag tror det förändrar ingenting. För de som är emot kommer fortfarande vara emot åtgärder, för de tänker att det är dyrt och svårt och, och besvärligt. Jag just nu jobbar inte så mycket med ungdomar i mitt jobb men jag, har kommer, jag träffar väldigt många väldigt unga i företagsvärlden som, som jobbar med det här. Men det som jag tänker när det gäller kris är att verktyget som jag hade inte tid att förklara men jag visade bilden av som heter TCFD. Det handlar om att företag ska kartlägga risker kopplat till klimatet. och Det är en nivå krismedvetenhet för, för, för vissa företag som hade faktiskt inte förstått vilka förändringar som kommer med klimatet. Om det är översvämningar, deras eh, leveranskedja eller vad det är. Så Det finns en medvetenhet när man börjar verkligen titta på klimatscenarier. Man ser hur, vad som händer till världen. Det finns en fantastisk hemsida som heter probable futures. Och Där kan man faktiskt titta på olika års och olika temperaturer och se vad händer med olika... och Hur många dagar det är varmare? Och den verktyg för företag hjälper insikten om risker och för vissa företag är de avgörande risker då är det en kris men det är liksom inom företagsvärlden att man börjar få mer och mer kunskap om vad klimatförändringen betyder för deras framtid. Jag har en fråga där borta hos Ida också. Oh, jag kan väl säga att jag har en fot i båda lägren. Jag intresserar mig för energifrågan alternativ energi och sånt i över 50 års tid. Och, ja, miljödebatten är ju otroligt stark. Och den har ju även trängt igenom i, i skogsbranschen. Man har länge tagit miljöhänsyn fast det kanske, ja, man får mest höra att man skövlar skogen med stora kalhyggen. Och så där. Och det, det görs det också. Va? Men det har, det har ju skett en stor förändring under de senaste 40 åren, tycker jag, i debatten. Och, nej, men jag skulle säga det att... Um, nu får du komma med en fråga. här. Man går på såna här möten ute på landsbygden skogsbranschen, då, och de, de oroar sig för att det ska komma några nya stränga krav då från EU eller miljö... De, dels kan... Om någon vill avverka skog här, så kan det... Ja, oj, de råkade hitta en rödlistad art. Då får, då får du avverkningsförbud. Då blir din, din skog värdelös, i princip om inte du kan få, få något stöd. Du, du tror jag, att vi får lämna... skogsbranschen oroar sig ja. lite för okay. vi, EUs... Tack, tack för din reflektion. Ska de, oroa sig. Ja. ska de behöva oroa sig? Mikael, du har ju jobbat mycket med skogsfrågor tidigare. Kan du, kan du säga någonting nu? avslutningsvis? Och det var också min avslutande fråga faktiskt till er. Vi pratar mycket om företag som ligger i framkant, men just skogsindustrierna och en del skogsföretag är ju, är ju extremt motståndare till just EUs klimatpolitik just nu. Har ni några ord till dem? Nej, men det är klart att det sker en, en förändring även i, alltså inte, man kan väl säga så här, inte ens skogsnäringen är, är resistent mot vad som händer i världen. Däremot så stämmer det ju tyvärr inte att, eh, att man inte får avverka om man hittar en rödlistad art. Det är ju faktiskt ett felaktigt påstående. Eh, så, så enkelt är det inte. Och hindrar man avverkning måste man också betala ersättning 125 procent, alltså mer än marknadsfärdet. Så, eh, men skogsbranschen oroar sig alltid för miljöregler eh, och har alltid gjort så och kommer nog alltid göra så. Nu, finns det ju, nu borde man vara lite orolig då utifrån ett produktionsperspektiv eftersom faktum att Sverige ökar utsläppen från transportsektorn väldigt mycket gör att Sverige kanske för att kompensera för det här måste minska avverkningen i skogen eller hålla skogen längre och samtidigt bygga mer trä. Och sannolikt går den ekvationen ändå inte ihop. Så mm. eh, om, om skogsbranschen vill värna sin produktion så borde de kritisera regeringens slapphet och utsläppsökning på transportsidan. För de här, de här sakerna är, är förbundna med varandra. Men jag tycker att liksom, näringslivet eh, tar för sig mer och mer, även, även på skogsområdet, och nu är jag rådgivare i ett konsultföretag, så det är ganska många företag som, som jag stöter på, och det är klart man jobbar med TCFD och TNFD, som är naturmotsvarigheten till det här, men företag gör ju inte det utan samtidigt jobba med att titta på lösningar, det är ingen som stannar vid liksom, riskbilden, vi måste ha båda de här sakerna klara för oss, och möjligheten för skogsbranschen är ju förstås att minska trycket och att gå över mer till hyggesfria metoder, Um, och sen så måste vi bygga väldigt, väldigt mycket mer uh, i, i, i trä. Uh, men med väldigt mycket större hänsyn. Det är mycket mer bygga i trä, använda betong, aluminium och sådana saker. Det minskar trycket på planeten i stort sett. Medvetenheten, medvetenheten om att biologisk mångfald har en plats att spela har ju ökat väldigt snabbt. Så nu kommer, utöver klimat så förstår jag också näringslivet att biologisk mångfald klättrar uppåt och förstår man inte det ja, då kommer man nog vara en ganska stor förlorare som, som företag framöver. Mm. Du pratar ju mycket om cirkulär ekonomi och vi pratade ju om mat där tidigare om att minska matsvindet eh, och att det ligger lönsamhet i det. Det är väl egentligen likadant med skogen att kan man ha mer långlivade produkter och mer cirkulär ekonomi med de skogsprodukter som man ändå har i systemet då skulle man också kunna få mer Pang för pengarna? Mm. Eller mer klimat för skogen? Jo, men jag, det här är ett jättestort ä, område, skogen. Och jag äm, har jobbat med en, min, ä, småföretag som hade äm, gjort en väldigt tydlig hur man kan äm, undvika, man kan, man kan ha lönsamhet i det som heter continuous forestry. Vad heter den på svenska? När man bara tar de största träd. Naturbaserat man, ja, man, man skogsbruk. Och, eller och det, och det kan man faktiskt göra och få samma ersättning för några få stora träd såld till en marknad som kommer att bygga med den som kommer att använda dem på hög högnivåprodukter än om man avverkar hela um, och säljer till papper eller flis. Så, så det, hur, man, hur vi använder våra skog, um, det, det kan ha, vi kan både använda den och ha den stående. Um, och, och, och bevara biologisk mångfald um, och alla ekosystemtjänster och alla andra saker som skog, uh, skogen ger oss. Så jag tycker det här är en väldigt, väldigt viktig fråga. Um. Och Det finns alltid um, bra idéer som, som, som finns redan. Det är bara att den, den övervägande största mängden av, av industrin um, följer en enkel men felmodell. Det går, det går väldigt fort när man har roligt. Du ska, få en, du ska få en mikrofon, men... Du ska få en mikrofon, men här... Om du kan, om du kan ja, prata. Jag kan inte svara på den frågan. Jag håller i ja, jo. Det är ju det här. Det som konsumerar koldioxid i skogen, det är tillväxten. Och skulle man gå in för det här, ja, hyggesfritt och så vidare och låta skogen bli äldre och äldre. Då minskar tillväxten och bindningen av koldioxid. Det är, jag har skog själv. Jag tittar i skogsbruksplanen. Eh, 140-årigt granbestånd, tillväxt två kubik per hektar och år. Beståndet vi 70 år, 7,5. på ett område där man har haft skog, det betyder inte att det växer tillbaks just där. För vi vet inte hur mycket regn kommer där, vi vet inte hur bra klimatet kommer bli för skog. Så jag, för att Resiliens i klimatförändringens tid betyder att man låter naturen vara så mycket som möjligt för man vet inte hur den kan anpassa sig. Och det här är ingenting som är diskuterat ännu. Men det är någonting som oroar mig för man har sett att tillväxten har varit mycket långsammare på vissa områden än man hade förväntat sig. Och det är någonting att tänka på. Nej. Man kan väl säga, alltså, det, återväxt, förlåt. <hör> det, det handlar om det väl ungefär 4 megaton som, som vi måste binda in mer fram till, till 2030 så, till följd av EU-reglerna om vi inte gör någon, någonting annat. Och man, jag tror att det finns man ska nog förvänta sig att de här kraven kom, kommer öka på, på inbindning på olika sätt på de enskilda länderna. Och Sverige, Sverige är ett land som idag inte har specifika mål för inbindningen. Och det här netto noll som vi har till 2045, de 15 procenten som inte är utsläppsminskningar som kvarstår Fortfarande inte preciserat. Det kom nyss en bioekonomiutredning som tittar på det här. Man kan också tänka sig att man kan få betalt för att ha mer kolbundet. Och jag tror att vi har bara, apropå det här vi liksom på början, vid bergets fot, någonting sånt. Vi är nog bara i början på att se den, den politiken som handlar om att inte bara titta på utsläppen som måste ner utan också hur kolbalansen ser ut. Och ett, ett, ett bra förhållningssätt då för ett land eller för den som kandiderar till Europaparlamentet, att ha en genomtänkt politik. Hur ser den här ekvationen ut totalt sett? För eh, vi måste förhålla utsläpp alltså, och, och, och sänkor till en, en kolbudget. Och Sverige har ju idag ingen eh, koldioxidbudget. Och det skulle behövas för att säkerställa att vi klarar de internationella klimatmålen. Förlåt att jag avbryter Mikael. Eh, därför att eh, vi, vår tid är ute. Vi skulle ha slutat för tio minuter sedan. Men jag förstår att det här är ju enormt, enorma frågor som engagerar på många olika sätt. Och i, här i Uppsala idag och eh, ända fram till valrörelsen. Ni ska få en present ja. alldeles strax. Men först så ska vi faktiskt få lyssna på den sista dikten. <laughs> oh, jag, jag, kan, jag, kan, um, jag har inte den svenska översättningen nu på, på skärmen. Jag hoppas att det, att det går bra. Um, jag ska sätta mig. Det känns konstigt att stå upp när du sitter. Det heter A Place To Dream About. We have no vision of another world. The picture is so fragmented. It's impossible to see. Most say it's not there at all. There is no other way, no earthly alternative to the paths that emerged from the ideas that we had. But then there are the dreamers who paint vivid landscapes in the western corners of the canvas soil as rich as compost, industries that need no oil and make no waste, and people who are happy with less. Look what's possible. We don't need to crash and burn, they cry, charging into view when everyone else is busy trying to forget. But not everyone is dreaming the same dream. Not every home feels ripe for returning to the land. The leaders of the petro states have kept their thoughts of a world without black gold close to their chests. And the giants of finance are not helping us imagine a world. Relieved of the OCD of squeezing out ever higher returns from a planet that has soon given everything. But we must keep alive the questions that lie in the churning of unresolved conflicts when new ideas are born to build a place together worthy of all our dreams. Mina <laughs> 24 januari här i Uppsala. Det var då vi hade en hållbarhetsstrateg som kom ut som poet. På <laughs> <Första statsbiblioteket. laughs> Och Det var ikväll också som vi fick fördjupa oss lite mer i klimatfrågorna, lite skogsfrågor och så ser jag fram emot att se många av er också om två veckor när vi ska träffas och prata om Östersjön, havet, strömmingen. Då kommer Beatrice Rindevall, som är ordförande för Naturskyddsföreningen. Vi har också en politikerpanel, så då börjar vi redan klockan fem faktiskt, med politikerna här från Uppsala regionen. Vi har två eh, politiker från riksnivån, kan man säga, eller EU-nivån. Isabella Lövin och eh, Johanna Hornsberger. En miljöpartist och en moderat kommer träffas här. Och sen har vi också Coalition Clean Baltic på plats. Så att, eh, välkomna igen då. Och nu ska ni få er honung och, ja. och genom Fär Färnebofjärden. Lokalt producerad honung och lokal nationalpark. Vad kan bli bättre? Biblioteket stänger klockan åtta, så att, eh, fram till dess då får ni också vara här och mingla.